av. Den kan bare Oink. Var ikke det en lysling da, Simon? Varför just jag? Kom igen nu. Kom igen nu. Nu vill vi se hur det går till. Med Ati Maricel. Ati Maricel. Yeah! Ati Maricel kan omas namon. En gång till Ati Maricel. Hon lurer deg. Kom nå, gumman. Jag tror det. Ögon i munnen. Vad är det för fel? Vad är skrämmande kanske? Vi fiskade där och så la vi fisken där. Så kan du fiska där. Mm. Ja. Med din fiskespö. Kom du Robin. Kom. Fisk, Ida. Men jag har något att kasta. Ja, vi ska kasta där lite längre fram. Vi får kasta i mat. Där kan du kasta stenen där. Den! Asta! Mm, där. Kasta fiskarna där då. Jag ser när du kastar då. Oh. Perfekt! Oh. Jag går hitta bra fisken här nu då. Jag vill se mer kast, Simon. Här då. En. Plupp! Här var en stor pinne. Yeah.
Jo, ja. Titta, jag har målat klart nu. Vad målar du? Klart. Vad målar du för något? Bilen. Oh, du får måla här också. Den här har inte gått under. Du kan måla färdigt den där. Jag har målat färdigt. Nu är det Peppa Gris på klistermärken. Antas helikopter. Antas helikopter. Kan vi klistra? Ska vi klistra? Ska vi klistra, mamma? Ja. Du får läsa dem först. Vad har hon i händerna då? Ta fram sig här. Hon vill ha någonting. En peng. Kanske vill ha en krona. Här är vi ute och frilufts. Det är en riktig troll där. Ja. Oj, titta ägg! Titta, ett levande troll. Ägg? En troll där borta. Ser du? I orange jacka. Orange jacka. Trollet. Hon ligger och sover där. Vad är det? Vad heter du? Vem är det, Simon? Det är den gråa. Det här. Det är trollet. Kom du med? Trollet Stenis. Ja. Kom du, vi ska gå. Ja. Det är trollet Stenis, ser du. Kom då. Kom du med. Vi ska gå och kolla efter lite roligt här. Kom. Kom. Jag vill hitta något där. Vi ska hitta där. Ja, någon annan typ av... Oj, vilka gröna är det där. Ser du det? Rakt fram där. Det är skummet. Ja. Ser du? Häftiga vågor. Ja. Jag tittar inte ut och tittar på scenen. Tittar du på efter musslor? Ja, Dondelin. Nej, inte annan. Dono. Jag kan få ta i på punta dun. Aha. Oj, det är en ganja ni pinnatkarna namn. Det blir kamusler på bing. Nej. Ja. Va? Det är hav. Ja, men det där ser jag inte att det går bara. Det finns mycket där. Jag tittar där hon bara ser sig vet om. Det får inte bära den där stenen. Han kommer inte med ägget, det är det vi vet. Vänster. Får det man det va? Vänster. Går det bra, baby? Yan pwede ganyan kami nung nagluka. Tapos malutay pa talaga. Yan pwede yan doon. Look, go after hostel. Kami plukka muskler. Ups! Det gick bra! Det gick bra.
Lägg gräset, det går bra. Det är roligt. Perfekt. Får jag se, se en till? Kasta rakt fram där. Får jag se? Får jag se då, Simon? Där är mamma. Mamma. Här är vår grillmästare. Vad
er det? Nærbild på grinningen. Ja. Kjøkling. Du får springa då.